Den här vägen ska femåriga Safira gå på för att komma till skolbussen. Det har Arvika kommun bestämt. Det går en skolbuss på vägen utanför familjens hus i Värmländska berg. Men Safiras mamma Anna-Karin Guttke har fått veta att det är mot reglementet att den ska stanna där. Femåriga Safira ska istället enligt Arvika kommuns planering först gå 500 meter längs en väg där timmerbilar kan blåsa förbi 70 km i timmen. En väg som saknar vägren och belysning och som på vintertid har snövallar på sidorna. Sen ska hon ta sig 300 meter längs en 90-väg med hård trafik. Antingen gå på fel sida eller korsa den två gånger och vänta på skolbussen där. När Per-Joel Sevelén, som är verksamhetschef för lärande och stöd inom Arvika kommun, får en beskrivning av Safiras väg till skolbussen säger han att det inte låter trafiksäkert alls. Han säger också att det finns ett föräldraransvar för att eleverna ska ta sig till hållplatser och att det ofta är farligare inne i en stad där det sker fler olyckor.